Story! Hur mår ni? Mår ni bra? Jag hoppas ni mår jättebra. Välkommen till en ny video. Idag ska vi göra någonting som vi aldrig gjort. Eller hur, Elvin? Mm. Ja, det är mukbang som det heter. Där vi ska äta och prata. Till er som inte vet vad mukbang är där hemma, så är det i princip ett internetfenomen som ursprungar i Sydkorea, där man äter mat samtidigt som man talar till en viss publik. Det kanske ser lite ut, men vi blev lurade av den här förpackningen. Det såg jävligt stor ut, kan vi säga, men det blev inte så mycket. Vi äter varsin. Så. Men det var inte så mycket som vi trodde. Du kan ju berätta vad det är. Ja, det här är tydligen den näst starkaste. Inte mest. Näst starkaste. Näst starkaste. Vi ville ha den starkaste, men den var slut tyvärr. Så hon rekommenderade den här. Den här är tydligen snäppet under. Det är fortfarande, alltså ska man inte ha mjölk med det här? Nej, ingen mjölk. Vet du vad? Vi är män. Jag kan ju säga så här. Vad äter du med sked? Bror, så säger jag. Vet du vad? Ja. Första jag ska smaka bara såsen. Vi är tillsammans. Ja, din andra hand. Eller så skåla. Eller dricka, du vet. Vad gör du? Look at this dude. Wait till you see the. No. What the fuck? Jag är rätt så van med starkt, men det här var... Jag är inte fucking van med starkt. Okay. Ja, det här kommer bli kul. Det var så här. Det är typ stunder, alltså det blir så här. Det är lugnt, sen sen lugnar ner sig. Det började bra, men alltså okej. Sen kommer den upp sig en mellannivå typ. Va? Ja, men sen nudlarna, är de goda? Har du smakat? Nej. Nej. De ser god ut. Sinan som har fixat den här. Ja. Och wifi. Och det var starkare med. Oj. När man fick dem, det finns ju bitar i de här. Så här, jag vet inte vad det är. Det ser ut som typ några grönsaker eller någonting. Eller? Vad är det? Jag vet inte, det är någon så här, jag tror någon chili, den röda. Sen är det, ja. Okej, det här var starkt alltså. Oh my god, bror, det här var... Det känns ju, alltså det går ner ordentligt. Så pass? Alltså det är inte det värsta för mig. Ja, tänkte berätta om något som, eller prata om något som både Elvin och jag har gjort. Som är aktuellt varje år för en viss åldersgrupp. Eller för flera. Alltså det är ju för... Ja, det är för alla alltså, egentligen. Alltså alla som går ut, alla som tar studenten. Och det är sabbatsår. Och vi tänker prata om vad vi tycker om det. Is it worth it or not? Vi båda har ju tagit sabbatsår. Sinan har pluggat ekonomi, var det? Ja, exakt. Gymnasiet. Och jag har pluggat naturvetenskapliga programmet här. Så ja, du kan ju berätta varför du tog sabbatsår först. Jag tog sabbatsår först. För jag ville inte plugga. Jag kom inte in i universitet. Men jag ska vara ärlig, jag var ledsen då. Men nu när jag tänker på det så jag är faktiskt glad att jag inte kom in. Varför? Förra året. Eftersom att jag fick ett väldigt bra jobb. Som jag kan få väldigt bra nytta, ha mycket nytta till senare. Och jag vet inte, och så här, nu
jag har kommit in nu, jag pluggar nu och alltså just de jag hänger med just nu i universitetet, alltså det är så här riktiga guldpersoner. Så jag tänker att om jag hade kommit in förra året, jag hade gått miste om de här kompisarna. Kanske jag skulle ha fått andra kompisar. Bättre kompisar till kullar. Jag tror inte bättre än... Nej, men jag tog sabbatsår. Det var, alltså jag kom inte heller in på det jag sökte, men jag sökte lite för högt. Det var lite för orealistiskt liksom. För jag hade inte betyg för de programmen jag sökte. Och det liksom, jag visste det innan också. Så jag vet inte varför jag sökte. Det var kanske bara om man kommer in, man kommer in. Men, ja, men som sagt, jag visste att jag inte skulle komma in. Men det jag tänkte, det var lite så här, jag visste inte vad jag ville plugga. Och det tror jag många kan relatera till. Man vet inte precis vad liksom. Och det jag gjorde liksom, jag jobbade. Tjänade lite pengar liksom. Och saker sattes lite i perspektiv. Som jag hade ett jobb där man träffade olika människor liksom, som hade olika status. Vissa är riktigt rika, vissa mindre. Och då fick man liksom i perspektiv vad man kan uppnå typ. Förstår du vad jag menar? Jag förstår. Bara man liksom lägger ner energi på det och typ är lite mer disciplinerad, skaffa ett mål och så. Exakt. Jag skulle säga att det var alltså främst motivationen där var liksom. Och att jag hade ett fysiskt arbete. Och så tänkte jag liksom så mycket, jag arbetade fysiskt och inte fick så mycket i lön för det hårda arbetet man gjorde. Så tänkte jag att det finns ju folk som sitter liksom i kontor, även om det finns vissa som inte gillar att vara ute och så. Men så tänkte jag att det finns vissa som sitter liksom på en stol hela dagen och inte kanske gör så mycket. Som tjänar bättre än mig. Alltså du var ute så här när det snöstorm? Ja, snöstorm, det var vädret, det var som att... Jag ska vara rätt, jag var den där som var i kontor. Ja, du var kontor. Jag var den där kontorpersonen, men alltså om man jämför vår jobb, alltså han var mycket mer svårare. Alltså det var... Alltså jag var inne i värmen under vintern. Han var ute, frös, alltså ja. Ja, alltså. Det manliga. Ja. Men det var inte så äckligt alltså. Det var jag skulle... Jag är sån... Oh shit. När jag äter något starkt, jag tappar smaken. Ja, jag förstår det. Alltså om det är för starkt så här... För mig är det här för starkt. Är det så? Ja. Men alltså... Jag är ju van att äta så här starkt, men alltså det här var lite... Över det jag brukar äta så. Men det var ändå helt okej. Ja, men men det jag kan säga sammanfattningsvis liksom, det var att om jag valde till exempel, nu vet jag att det finns miljonärer som har hoppat av skolan och liksom, fast man måste vara lite realistisk liksom, det där är en väldigt liten procentuell andel Exakt. som faktiskt blir där. Och visst jag kanske känner, nej, men jag kan bli den nästa Bill Gates, jag kan bli den nästa Mark Zuckerberg. Alltså vi säger inte hoppa av skolan, alltså vi säger inte det. Alltså... Utan jag skulle säga liksom, man vet inte säkert vad man vill ha tills man provar. Exakt. Och det jag skulle säga, det som är, jag ångrar inte att jag tog sabbatsår. Det gör jag inte. Det jag ångrar däremot nu är att jag har kommit in på en utbildning som jag inte vill fortsätta plugga. Fast, eller jag ångrar inte det heller. Det är det som är lite så här. För jag har ju ändå testat på den. Och då vet jag liksom, jag har fått lite saker i perspektiv. Och jag vet folk, de tänker, men du har slösat din tid. Men det är många som tänker sådär. Sabbatsår, alltså, man slösar 1 år av sitt liv eller 2 år. Det är inte det alltså. Det är, alltså eller, allting beror på vad du gör. Ja. Om du sitter hemma i 1 år, då är det klart. Alltså, men om du jobbar, skaffar kontakter eller du reser, alltså sånt där, alltså det är inte alltså slöseri med tid. Alltså utvecklas. Exakt. Alltså du utvecklas, du erfarenheter, alltså du kan ju bli klokare, du kan ju bli vad som helst alltså. Ja, alltså när du reser då du får se nya ställen, nya minnen. Och om du jobbar då tjänar du pengar, erfarenhet. Alltså det är bara plus i livet. För alltså
alltså jobb, när man söker jobb, alltså de flesta vill ha erfarenhet. Alltså, det kan vara svårt att få ett jobb utan erfarenhet. Så länge man inte så här, alltså, bara kastar bort ett år genom att, som jag sa, sitta hemma eller inte göra någonting, då kan man säga att det är onödigt. Kanske, det här med motivation tror jag är mycket. Alltså, att folk tänker, okej, jag tar studenten nu. Då, alltså jag orkar inte plugga typ. Jag tar ett sabbatsår för att få tillbaka den här motivationen. Och det jag kan säga av erfarenhet då, är att man får tillbaka rejäl motivation efter bara ett år. Och nu finns det folk som tar flera sabbatsår. Eller flera år, jag vet inte vad man säger. Och då kan det ju säkert vara, men kan från person till person, alltså jag ska inte säga bara för mig själv vad jag har upplevt. Men när jag började, jag vet att jag fick rejält med motivation för att börja. Jag vet inte hur det var för dig. Men... Samma här, alltså, du vet, när man jobbade och sen man blev så här, alltså jag vill komma in i skolan, alltså nu, jag vill plugga, jag vill, alltså mitt jobb det var inte dåligt, förstår mig inte fel, men jag vill komma till högre höjder, det är bara det. Och det är svårt att göra det genom att bara jobba. Jo, men det var ju det, liksom, man fick den här känslan av att förut gick man i skolan för att man måste gå i skolan. Ja, man var tvungen att gå. Nu var det så här för att man själv ville. Exakt. Och då var det en annan slags drivkraft. Om du satt liksom, om jag satt för 3 år sedan med liksom 2 sidor svenska, alltså det är inte mycket men svenska text okej, i skoluppgift då. För 3 år sedan skulle jag sitta liksom och skituttråkad, kanske kasta den eller någonting sånt. För det är inte jag som väljer att vara där liksom. Eller jag väljer men ändå. Fast nu är det liksom, har den här exakt samma text framför mig så känner jag liksom, jag tar åt mig och tar in varenda ord liksom. För det är liksom, det är en annan drivkraft, en annan känsla. Det är bara, alltså jag vet inte vad jag ska säga. Alltså jag kan hålla med. Alltså det är, 1 år det gör mycket alltså. Det gör väldigt mycket. Oj, vad fint du äter. Tack. Ska jag vara som dig? Ja. Nu är jag van. Varför lindar du inte den på gaffeln? Jag vet faktiskt inte. Oj. Ja, tack. Du torkar från samma papper. Ja, nu är jag själv här. Hej. Gör det ni vill. Så. Känn ingen press. Okej. Men ni måste komma in. Ja, det där är värsta pressen från päronen alltså, på riktigt. Jag vet många där hemma kan relatera. Pressen från föräldrarna. Alltså, när jag kan säga så här. Oj, förlåt. Jag kan säga så här. Jag säger inte att alla föräldrar har fel där ute eller någonting sånt. Men jag säger, om jag har en son liksom. Det är så här, jag måste kunna låta han ta egna val, egna beslut för att han ska växa till den personen han kommer bli. Jag kan inte... Och doktor också. Så är det doktor? Dotter. Ja, jag tror du sa doktor. Dotter. Okay. Jag kan inte liksom skapa en så här person. Alltså jag skapar ju. Alltså, jag kan inte göra hans personlighet så som jag vill. Alltså det är omöjligt. Så mycket som påverkar honom. Så det är bättre, alltså nu är inte jag någon förälder eller någonting sånt, men det är bättre liksom att låta folk lära sig av erfarenheter av misstag. Det tycker jag är så, det är synd liksom att folk ser misstag och säger man failure. Vad säger man? Failure. Okej, motgång. Att folk ser det som liksom... Alltså vissa föräldrar ser, alltså om man inte kommer in i universitet första året då man är såhär, nej alltså du är helt... Och vad säger det, om du har lite mer positivt tänkande, vad säger det? Att du måste kämpa hårdare. Ja, det är liksom, folk ser misstag och motgångar, de ser det som
något otroligt negativt när det i själva verket är något som gör en starkare. Exakt. Liksom, om jag skulle liksom, om hela mitt liv skulle vara liksom dans på rosor, vad skulle jag? Ja, så var det meningen med så. Ja. Och jag brukar gå efter det här. Då. Allt händer av en anledning. Jag tänker så här. Om jag hade kommit in i universitetet, jag hade aldrig fått det här jobbet jag hade förra året. Så jag ser det som att ja, allt händer av en anledning. Skrik inte. Okej. Varför går det? Okej är det. Smask. Då är du uppe fan! Jag är bakom dig. Jag är bara soppa kvar nu. Fan Jukka, bara soppa kvar. Aska, nej inte till mig, där till renen. Vet du vad du är? Soppatorsk. Jag ber om ursäkt. Ja. Men det var kul alltså. Ja. Vet du vad jag vill göra? Jag vill göra tatuering. Tatuering? Ja. Jag vill också, men jag kommer inte göra. Varför? Jag vet inte, jag vill inte. Alltså. Nej, alltså jag vill inte göra bara. Varför? Alltså, Alltså, jag vet inte, alltså, du sitter och liksom säger nu, gör det ni vill. Och så säger du, jag vill göra tatuering. Men jag kommer inte göra det. kolla. Det är så här. Jag vill göra någonting som verkligen, alltså om jag gör någonting som betyder för mig, alltså som jag kan tänka att, ja men, Inte för att göra, bara för att göra. ja nej, jag vet inte, alltså, det ska bara betyda någonting för mig. Jag vill inte bara göra typ, alltså, jag säger ett lejon, bara för att. Så, det är bara så jag tänker. Men alltså, vill du, alltså ska du göra eller? Alltså jag är typ 99% säker att jag kommer göra det. Har du någon idé eller någonting du tänker på? Men det, alltså det är som du säger, alltså det är jättesvårt för man vill inte bara hoppa in i bara för att ha liksom. Mm. Och man vill ju att det ska ha någon betydelse. Och ja, men något sentimentalt värde för bara så. Ryggen eller? Alltså placering och så, jag har inte tänkt så mycket Ja. på det. Det är mer det som jag mer har tänkt på är liksom vad det ska vara. Exakt. Så för första tatueringen då jag skulle tänka kanske något lite mindre bara för att få en feeling. Sen med min syster, hon hade ju ett tips eller ett tips, jag tror hon läste det någonstans här. Om man ska göra en tatuering, då är det liksom, om du vet vilken du ska göra, säg att du ska göra en bild på en tiger som du Henna eller? Va? Henna tatuering? Henna? Nej, ja, henna det skulle också vara smart, men hon sa så här, rita upp den typ på ett papper. Sen häng den i ditt rum. Så varje morgon liksom, när du vaknar och så kommer hem och så ser den varje dag. Sen typ under en månad har den kvar så där i ditt rum. Och så märker du om du faktiskt gillar den eller om du börjar tröttna på den. Förstår du vad jag menar? Ja, det var Så skitsmart. av samma Det var fan teckning. skitsmart alltså. För er som vet det kanske är så här, ja, nej, ska jag göra. Testa det alltså, det var smart. Ja, men det är viktigt att det ska ha sentimentalt värde enligt mig. Nej, att också, och det är också att det ska ha ett sentimentalt värde för liksom, i grund och botten så är det för dig själv du gör. Du ska inte göra det för att imponera någon annan. Titta, jag har tatueringen den här. Den här tatueringen den ska vara cool. Sa den här snubben eller den här kändisen har den här. Jag ska inte snacka för mycket om det för liksom, om jag hade tatueringen skulle det vara en annan sak. Oh my god, what the fuck? Jag skrämde mig. Det var vår mikrovågsugn som stängdes. Den brukar jag Det är automatiskt eller vad? Jag vet inte, den brukar jag alltså det är... Jag skitar. Du gillar det? De så stora muskler! Sluta! Wow.
Är det varmt? Absolut. Ska du spy eller? Det sattes i halsen. Den är jobbig. Det är inget att leka med det här. Okay. Ja, men... hoppas ni tyckte jag var roligt. Nästa gång vi kommer ha mer mat än det här. Ja, det var riktigt jävla lite mat, men vi kompenserade med att det var stark mat. Ja, precis. Så man får ju tänka lite positivt. Positivt i det negativa är kvällens mening. Precis. Ja. Ja. Får tacka för oss. Hoppas ni enjoyade videon. Precis. Enjoyade, man säger det är så stort. Ja, hoppas ni tyckte om videon. Gilla gärna, prenumerera. Subscribe. Subscribe. Vad är engelska? Jag lärt mig på svenska nu, så därför jag upprepar. Okay. Gilla, prenumerera. Kommentera om ni vill, om ni dela har om ni vill. Någonting. Dela. Visa kompisar. Visa mamma och pappa. Vem ska visa mamma och pappa? Vem ska visa? Ni ska visa mamma och pappa. Vem ska visa till kompisar då? Ni ska visa till kompisar. Hoppas ni gillar det. Brackan TV som vanligt. Om ni har något speciellt som ni vill se. Vi har vår Insta Brackan TV. @BrackanTV. Ni kan kolla där. DMa oss om det är något speciellt ni vill se. Eller... Det är bara skriva, alltså vi uppskattar allt. Ja. All information, all feedback, allting. Det är bara skriva alltså. Skriva i kommentarerna. Ni har våra Instagrams också. Det är bara skriva om det är något speciellt ni vill att vi ska prata om. Ni vill att vi ska ta upp. Någon challenge ni vill att vi ska göra. Vi är öppna för förslag. Vi tar emot allting med... Ja, inte allting men... Okej, ja. Inte allting men... Det bästa va? Ja. Sinan. På 3 eller? Ge mig din hand. Vad det var det?